Hello, hello guys! Welcome back to my channel, I'm Centeno. Hello! May Douglas is there. Hello, baby! Oh, tak! You want to sleep? Akutmottagningen i Åre. Ja. Det är 25 grader ute. Det är bara 4-5 grader i vattnet där uppe ändå. Jag hade ju aldrig satt ens ner på apar där. Jag kan ju tala om för det. Och jämfört med det här då så är det ju inga problem. Smells good. Thank you.
dinaan nila.